I den här filmen utforskar jag ett område som ligger mig extra varmt om hjärtat, nämligen Pärlälvens fjällurskog som gränsar till världsarvet Laponia. Det är en av de sista stora väglösa urskogarna vi har kvar i landet. Under 2 veckor kommer jag att färdas i orösad terräng och utforska de mest okända delarna av vildmarken här. Jag kommer att vandra, paddla, fiska och uppleva djurlivet på nära håll. Det är verkligen livskvalitet för mig. För att få ut så mycket som möjligt av området startar vi naturreservatsgränsen i väster, mitt uppe på Karlfjället. Härifrån ska jag vandra över fjället och sedan följa de små fjällsjöarna och vattendragen så långt det går, hela vägen ner till skogslandet och de stora sjöarna. Som vanligt kommer det bli en hel del slit och släp i obanad terräng. Belöningen blir att jag får se delar av området som väldigt få andra har sett. Det här är den sista delen i serien De stora skogsäventyren. Sådär! Då var man på tur igen. Yeah! Så jäkla skönt! Det var ett tag sedan jag var på långtur. Men nu är man ute igen. I vildmarken. Och jag har blivit avsläppt i Pärlälvens naturreservat den här gången. Som ligger här uppe i Lappland. Och klockan är ungefär 17.30. Det är strålande vackert väder, men vindstilla, så myggen håller på att äta upp mig här. Ni kanske ser det, hur det svärmar här. Så jag tänkte faktiskt försöka slå upp tältet ganska omgående här. Och söka lite skydd. Brassa lite käk, jag börjar bli hungrig. Så att... ja, det är bara att köra igång. Det ser ut som ett slagfält här inne. Blod överallt på väggarna. Jag har slagit mygg. Ut! Ut därifrån. Sådär. Nu är jag i alla fall inne i tältet här. Skönt. Det kom ett par duschar här alldeles nyss. Men jag hann få upp tältet innan det började regna. Så nu ska jag brassa lite käk här, tänkte jag. Blir pasta bolognese? Nej, pasta carbonara blir det då. Just det. Och det bästa av allt. Ska ni få se. Nej. Ingen täckning. Inte många platser i landet man kan uppleva det på. Så att käka lite. Kolla lite karta, se lite mer exakt var jag befinner mig någonstans. Imorgon ska jag ju vandra över det här fjället. Och ta mig ner till ett sjösystem där jag ska lägga in min packraft. Och börja paddla ner i skogslandet. Så jag kikar lite på kartan. Så det får väl bli allt för ikväll, tror jag. Syns imorgon igen. Fint väder. Lite molnigt, men ganska fint.
Morgonkaffet. Bästa stunden på dagen. Då var hon på väg. Skönt. Det tog ganska lång tid när jag kom iväg idag. Jag var lite slö i morse och... men det är alltid så här, tycker jag, första dygnet man är ute på tur. Man är som lite ringrostig sådär och... tar ett tag innan man får in alla rutiner och... blir snabb med packningen och... och sådär. Men jag har ingen brådska. Det är som sagt gott om dagsljus. Jag kan gå långt in på kvällen om det skulle behövas. Så det är lugnt. Just nu är jag på väg över fjäll. Det är som fjällhed här. Riktigt vackert. Småkulligt. Kort gräs. Så det är väldigt lättvandrat. Det är torrt och fint. Och då stöter man på såna här små djurstigar som man kan följa. Så det underlättar ju också. Att jag kör på här. Jag har ganska bra tempo nu faktiskt. Så det är lika bra att köra på. Vandringen fortsatte över orösade fjäll och jag såg inte skymten av en enda människa. Terrängen var mestadels lättvandrad, men när jag närmade mig sjöarna blev det betydligt blötare och stenigare. I den låglänta terrängen stod vinden stilla och myggen attackerade med full kraft så fort jag stannade för rast. Så fort det slutar blåsa, då är de på mig. Lodsugande asen. Myggmedlet verkar fungera ganska bra ändå, för att de bits inte. Eller sticks. Det är både flugor och mygg här. De bara svärmar. Där svalde jag ett gäng, kan jag säga. Protein är ingen brist på i alla fall. Bara stå med munnen öppen ett tag så har man fått i sig hela dagsboet sen. Här kör vi igen då. Mot slutet av dagen dök den första stora sjön upp och jag kunde börja nedstigningen till trädgränsen. Den snåriga björkskogen var slitsam att vandra i, men jag tog mig ner till sjöarna utan större problem. Jag har kommit ner till den här sjön nu. Nu ska jag käka lite, sen så pumpa upp båten. Och testa att fiska lite grann också. För att, det är som en liten kanal här som rinner mellan de här, en liten jock. Som rinner mellan de här två sjöarna. Och precis utloppet här vid sjön där jag befinner mig. Jag har sett att det vakar lite grann nu. Även längre in här, ända upp på myren. Såg jag hur det bara... sprattlade bland sjögräset. Nu tänkte jag visa mitt fiskekit som jag har med mig på den här turen. Jag har ju visat det här någon gång förut tror jag, men jag kan passa på att visa det igen här. Det är i alla fall ett fodral, ser ut så här. Man kan hänga på ryggsäcken. Och här i så ryms allt jag behöver. Har en liten burk med blandade spinnare. En rulle med flätad lina. Och sist men inte minst ett haspelspö. Väldigt lätt faktiskt. Här väger inte många gram. Så nu tänkte jag faktiskt att jag skulle
testa några kast här. Den där. Ah, han drar. Nej, jädda. Hålla på den där. Riktigt fin. Jäklar, han slant ur näven. Vet man att det finns fisk i alla fall? Fick den på en liten spinne, en liten silverfärgad spinne. Ja, nu är jag ute på sjön. Och nu, ja, nu ska jag börja följa det här sjösystemet. Ner i skogslandet. Klockan är ganska mycket faktiskt. Men jag utnyttjar ljuset och kör på. Får se hur långt jag hinner idag. Men jag tänkte att jag skulle ta mig minst ett par kilometer till. Innan jag slår läge. Jag måste få mer ljungradio, det går inte. Hej fan. Får inte stanna. Käka dem upp här. Nästa sjö. Håll på bra länge nu alltså. Jag börjar bli trött. Jag ska ta mig ner till en sjö till ska jag ta. Sen slår läger. Nu käkar man mygg alltså. Där var man i tältet igen. Tömd på blod, men vid gott mod. Just nu så ligger jag på ön här. Och imorgon ska jag ta mig ner hela den här vägen. Ner dit. Där börjar en jock.
som jag misstänker är ganska, forsar på ganska bra. Och den ska följa hela vägen ner i barrskogen här. Hela vägen ner till dalen. Ner i dalen här. Där kommer jag nog att lägga nästa läger. Någonstans här. Så ser planen ut. Skål! Syns imorgon. God morgon, god morgon. Ja, så här kan det se ut om man glömmer att stänga dörren till innertältet. Fy fan. Ja, det blir ingen frukost i det här tältet i alla fall. Det är en sak som är säker. Kolla här! Helt optimal miljö för finfisken. Kan nog ligga en annan harr här och lura. Testa några kast. Oj, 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 oj! Oh, vilken fin harr! Haha, kolla! Härligt! Det blir middag ikväll. Just nu så har jag ett oväder precis över mig här. Drog in väldigt snabbt där. Får se när det börjar regna. Jag har klarat mig från regn nästan hela dagen. Så det får man vara tacksam för. Men det här tror jag inte att jag klarar mig undan faktiskt. Mer regn på gång. Om man tar skydd, försöker snickers. Här ringlar jocken fram som en orm. Och bakom varje krök så väntar någonting nytt. Väldigt spännande sån här paddling faktiskt.
Det händer någonting hela tiden och sen är det lite fart på vattnet också. Men man får se upp, för ibland så dyker det upp stora stenar. Ja, ni jävlar kan hålla sig för skratt. Stenigt alltså. Känner att det inte är riktigt värt att chansa. Jag skulle säkert klara av det här, men så kommer den där stenen som man inte såg. Och sen helt plötsligt ligger man där och guppar med packningen i vattnet. Dag 3 fortsatte färden ner i Gammelskogen. I början kunde jag paddla, men efter några kilometer blev jocken grund och stenig. Så jag packade ihop båten och fortsatte till fots. Att vandra ner i den djupa granskogen var som att kliva in i en förhistorisk värld, där tiden stod stilla. Överallt fanns gamla träd och rikligt med död ved av olika slag, både stående och liggande. Trängen var lättvandrad på höjd, men nere vid jocken var det blött och täta videsnår. Intill vattendraget fanns en djurstig som jag bitvis kunde följa. På stigen hittade jag spår av både älg och björn, och det kändes nästan som om djuren spanade på mig där inbland snåren. Efter några kilometer blev trängen flackare och jocken djupare, så jag pumpade upp båten igen och paddlade den sista biten ner i dalen. Äntligen. Det här har varit den jobbigaste dagen, tror jag. Jag har tagit mig ner här. Ner i barrskogarna. Och det var otroligt kämpigt att släpa all packning genom den här granskogen. Och nu är jag här nere. Och jag ska hitta en läger nu för natten. Vi ser om man kan hitta någon fin liten plats där man kan göra en eld ikväll.
Helt fantastiskt. Här är priset, eller belöningen. När man har slitit hund. Det här kan jag ju... Jag kan ju ta ett bad här. Det är långgrunt, bara fin sandbotten. Jag kan fiska lite, jag kan tända en eld där på stranden. Titta här. Solen går ju ner här i väster också. Jag bara hoppas på att det är uppehållsväder och... Så ska det nog bli en fin kväll där, tror jag. Ja, det första jag gör när jag kommer fram till en lägerplats här är att slå upp tältet. På så sätt så kan jag snabbt söka skydd om vädret skulle växla. Och när tältet väl är uppe så kan jag ju slappna av och göra andra sysslor. Fiska, laga mat, samla ved till exempel. Och torrved hittar jag enklast när jag söker mig en bit upp i terrängen så här, där marken oftast är torrare. Och i tallskog så finns det ju vanligtvis torra pinnar direkt på marken. Och det tar sällan lång tid att samla ihop ved för nattelden. Värt att tänka på är att se till att man har tillräckligt med ved. För när mörkret väl har lagt sig är det inte så smart att snubbla runt i skogen efter mera ved. Sådär. Sen för att starta elden så är det bra att ha med sig ett litet tändkit hemifrån. På så sätt så spar man tid, men man spar ju också på naturen då man inte behöver riva näver ute i skogen. Så en bit näver så här och kanske en tampong räcker för att tända många eldar. Men glöm inte att packa allt i en vattentätt packpåse. Här är livet. Ja, jag ska kolla lite grann på kartan nu hur jag ska ta mig idag. Då ska vi se. Så just nu är jag i den här sjön och jag ligger på udden här. Så idag så ska jag... Ikväll så tänkte jag gå upp på den här toppen här. För att få lite överblick över området. Om jag ändå har kartan framme här kan jag passa på också att visa min kompass här som jag tycker är väldigt bra att ha med sig. Just en sån här spegelkompass, eller syftkompass, är bra till flera saker. Inte bara för orientering utan den här spegeln är väldigt användbar. För att då kan jag samtidigt scanna av kroppen efter småsår, skador, alltså insektsbett, stickor. Sen kan man också använda den här spegeln till att signalera efter hjälp i en nödsituation. Så att det får bli dagens tips. Spegelkompassen. Är det någonting på här? Kolla på den här. Det är pappa. Kom till pappa.
Kolla in den här abborren. Kolla vad fin. Det är en del stora stenbumlingar här. Riktigt stora stenbumlingar. Och runt om här så ligger abborren och lurar. Återigen. Den här lilla spinnaren, vibrakspinnan. Jag har bara kört med den här spinnan nu, än så länge, på hela turen här. Och jag har fått både gädda, harr och nu abborre. Kör vidare. Se om jag kan få någonting mer på den. Ja, en regnig kväll som denna så tänkte jag att jag skulle lyxa till lite extra här i tältet. Fixa lite kvällssnacks. Och jag har faktiskt tagit med mig popcornkärnor på den här turen. Det väger nästan ingenting, tar inte så mycket plats. Men det smakar ju fantastiskt gott. Har man bara med sig lite olja och lite salt, så kan man fixa goda popcorn. Och nu börjar det som kräver lite träning här. För man får inte ha för hög värme på köket nämligen. Så det gäller att hitta rätt temperatur här så man inte bränner kastrullen. Och då ska vi se. Där kanske. Så på med den här. Och sen på med locket. Man väntar. Lyssna. Det poppar. Men det går lite för långsamt. Nej, där. Det ser inte bra ut det här. Och där. Nej. Det gick inget bra. Pah. Det var ju inte lyckat det där. Men skit i det. När det funkar så smakar det ju jäkligt gott. Nu har jag inga fler popcornkärnor här. Så att jag tar en ölkorv och en stänkare istället. Det är inte så komplicerat. Funkar lika bra det. Skönt. Vi var på kvällstur i skogen. Och just nu så följer jag som en ås. Som en bergs, som en liten rygg. Som leder upp till det här berget som jag ska upp till då. Det ser ut att vara en ganska häftig klippavsats där uppe. Jag är inne i
ett av Sveriges absolut rovdjurstätaste områden. Så det gäller att vara på sin vakt. Om man törs kanske man får se någonting. Här är en ren som har blivit uppäten. Ligger benrester och päls överallt här. Helt knäppt tyst. Det är alltid lite småkusligt att gå i sina skogar på kvällen. Hjärnan spelar ett spratt. Om man tycker att rotvältor ser ut som björnar. Och man ser saker, jag tycker man ser saker i periferin. Men 9 gånger 10 är bara inbildning. Oj, vilken utsikt jag fick dit då. Helt makalöst vackert. Ja, det börjar bli brant här. Se om jag kan ta mig upp här. Och här var den bästa vägen upp. Vilken kväll. Och vilken utsikt. Står man här på en klippavsats. Klockan är snart 11 på kvällen. Och jag står och blickar ut över böljande, milsvid gammelskog. Det är så här riktig skog ska se ut. Inga kalhyggen eller skogsplantager så långt ögat når. Här på riktigt. En varm dag idag. Jag är på väg över ytterligare en myr. Jag följer en liten skogsbäck här som jag kan paddla till och från. Jättefin faktiskt. Jag är på väg ner till Orrenjärka. Där mitt äventyr tyvärr kommer att sluta. Så nu är det bara att kämpa på den sista biten här. Så blir det läge nere vid vattnet ikväll. Helt underbart.
Den här lilla skogsbäcken som jag har följt i snart 3 kilometer. Den var knappt utmärkt på kartan. Riktigt spännande faktiskt. De färdas nästan helt ljudlöst. Nu är det några skumpångar. Väldigt mycket korpar. Wow, björn på andra sidan. Kommer ner till vattnet. Vi bara backa härifrån. Ta någon väg. Mer myr. De små myrorna kan man oftast gå runt. Hålla sig i skogskanten. Men ibland måste man ju över de här lite större myrorna. Man tjänar på det ändå. Men det suger ordentligt i låren och de blir skitblöt. Fast jag är redan så blöt om fötterna nu så det spelar ingen roll. Det kan inte bli blötare. Och man måste ha rätt inställning har jag märkt. Man måste acceptera att man att det kommer vara jäkligt jobbigt och att man kommer bli blöt. Annars går det inte. Annars ska man döppa ihop. Ja, kan det vara 400-500 meter kvar till skogsgränsen där. Jag sparar en timme på att gå rakt över den här myren. Så att det är värt det. Och när man väl kommer fram till de här sjöarna och får lägga i sin båt och paddla ut till en egen liten ö eller en udde, slå upp sitt tält och göra en brasa, då är det värt det. Då har man glömt bort det jobbiga. Nu har jag kommit ner från skogen och jag står här och blickar ut över den sista stora sjön som är mellan mig och civilisationen. 3 kilometer rakt över så ligger Orrenjärka fjällby som är målet på den här turen. Det är strålande vackert väder, solen skiner. Värmer i ansiktet. Det är svag vind. Så det kommer säkert bli en riktigt fin paddling över här, sista biten. Det har varit en härlig tur. Otroligt härlig. Pärlälven naturreservat har verkligen levererat. Men nu är det faktiskt så att det här är det sista äventyret i det här projektet. De stora skogsäventyren.
Jag har hållit på med det här projektet i 2 år nu. I syfte att visa upp Sveriges sista stora gammelskogar. Så det känns lite vemodigt måste jag säga. Att det är över nu. Men nya projekt väntar. Nya äventyr. Så jag blickar framåt. Så att på återseende får man väl säga. Kul att du tittar på hela filmen. Jag uppskattar det. Thank you.